Idag sitter vi hos Aktietorget tillsammans med Greater Thans VD Liselott Johansson. Vi träffades ju sist i november, men för de som inte sett den intervjun, kan inte du börja med att berätta vilka är Greater Than och vad gör ni? Greater Than är ett bolag som vi kopplar upp bilar, vi kopplar upp förare och hämtar data därifrån. Och sen så ger vi servicer till våra kunder och våra kunder är egentligen konsumenter. I nästa steg så planerar vi att lansera en service som handlar om att du som bilägare bara behöver betala försäkring, bilförsäkring, när du använder din bil helt enkelt. Precis som du sa, ni håller just nu på och närmar er den här lanseringen för den här försäkringstjänsten som ni pratat om. Och som du hintade om sist vi träffades. Kan du inte berätta lite grann om den tjänsten? Hur kommer den se ut? Alltså det här är en försäkring där du betalar för när du använder och hur du egentligen kör. Och om man tittar på det så betyder det att du behöver inte betala hundratals kronor när du har din bil parkerad. Och det vi gör är att vi liksom ser hur du kör i realtid, vilket är helt unikt. Och det betyder att du betalar för din individuella data och inte som på en traditionell försäkring när du betalar för historisk data som baseras på andra försäkringstagare. Så vad jag förstår så kommer ni kunna prissätta det här mot kunden beroende på hur riskfylld kunden är. Kan du inte berätta lite kort om några parametrar som påverkar prissättningen då? Men prissättningen, vad jag skulle säga är att egentligen 80% av bilförare idag kör på ett väldigt säkert och bra sätt. Och de kommer ha en fördel av den här försäkringen. Och det handlar om att du ska vara fokuserad när du kör. Den nordiska försäkringsmarknaden är full av stora försäkringsbolag. Hur kommer det sig att ni inte, eller hur kommer det sig att ni gör det här själva och inte tillsammans med en större aktör? Nej, men vi ser att vi kommer förändra försäkringsbranschen och vi tror att vi har en möjlighet att göra det. Men eftersom det här kommer bli en helt ny affärsmodell så har vi möjlighet att göra det på ett annat sätt än vad ett försäkringsbolag har. De sista 10 åren har det startat ganska många nya försäkringsbolag i Norden med varierad framgång faktiskt. Något som nästan alla pratar om är att det krävs en viss kritisk massa av kunder för att kunna jämna ut risken över hela kundstocken då. Hur resonerar ni kring det här? Jag tänker att kommer era algoritmer att göra att ni inte behöver en lika stor kundstock för att ha en bra risknivå? Eller hur tänker ni där? Alltså, det som är en jättestor skillnad som skiljer oss från traditionellt försäkringsbolag, det är ju att vi bedömer risk i realtid på din individuella data. Så egentligen från att du sätter i bilen från första gången så kan vi bedöma risken. Du kör från A till B. Och då ser vi ditt riskbeteende under den sträckan. Sen kanske du kör A till B en annan gång, en annan sträcka, så kommer du ha ett annat riskbeteende och vi ser det i realtid. Så ni ser egentligen ingen risk med att ha för få användare, utan ni kommer kunna ha en bra risknivå själva? Ja, det är så som vi bedömer det. Okej. Om vi tittar på den här marknaden då för bilförsäkring, vi fokuserar mycket på den just nu. Hur ser era prognoser ut? Hur stor del kommer ni ta av marknaden och vad kommer det innebära för er rent intäktsmässigt? Nej, men det som vi ser så är det ju, när vi tittar på den målgruppen som vi fokuserar på, så är ungefär 2 miljoner i Sverige. Det är 100 miljoner i Europa, så det är en stor målgrupp. Det är jättesvårt idag att bedöma hur många av dessa vi kommer attrahera. Men vi har, när vi är ute och nu har gjort testundersökningar så finns det ett stort intresse. Och vad som skiljer då, eller om vi tittar från idag, har vi en produkt som heter Enify där vi säljer en engångskostnad. Och det som blir då på toppen, och om du väljer att ha vår försäkring, så kommer du betala för den sträckan du kör också. Så det kommer ju bli en repetitiv intäkt för oss. Ni gör just nu en ny emission. Vad är de här pengarna tänkta att gå till och när kan vi förvänta oss att Greater Than är ett lönsamt bolag? Så det som vi kommer använda de här pengarna till, det är lansering i första steget till att testlansera den här produkten i Sverige. Om vi ser vad våra planer är ju i framtiden är ju att gå globalt. Så allt handlar ju om vad lönsamt är. Vi tror att vi kommer satsa på marknadsföring och försäljning en bra tid framåt för att öka våran kundstock. Så det är ju vårt fokus. Växa. När kommer vi få se Enify Car Insurance på marknaden? Jag vågar inte säga exakt, men saker går som planerat. Det ser väldigt positivt ut. Vi har ju förut kommunicerat att det är under 2016 och så är det fortfarande. Nyligen så annonserade ni en extra stämma där ni tänker föreslå 2 nya styrelseledamöter. Kan inte du berätta lite grann om det och varför det påverkar det? Eller varför det är relevant, de styrelseledamöterna?
Nej, men jag tycker vi gör en förstärkning ordentligt av styrelsen och det vi känner att det är läge nu. Vi har en produkt som vi har fått jättestort intresse av på marknaden och även när jag är ute då, så har jag spenderat nu ett par veckor i Silicon Valley och det är stort intresse för vår försäkring och man förstår hur stark vår teknologi är och då har vi stärkt upp med Karin Forsöke som har jobbat väldigt mycket globalt inom finansvärlden. Hon har varit i USA, mycket i England. Har stor kunskap helt enkelt om marknader och kontakter utanför. Vi har Lars Berg som också har föreslagit att ta in i styrelsen som är då jobbar på Ericsson, jobbar på Telia och väldigt på många andra telekombolag och har en global erfarenhet. Och jag tror att det är jätteviktigt nu när vi gör sådana här satsningar. Avslutningsvis då, varför tycker du att man ska investera i Greater Than? Jag tycker man ska investera i Greater Than för det vi sitter med nu, den teknologin vi har, den är superstark. Vi har en produkt som är att bilägare behöver bara betala försäkring när de använder bilen. Och det har visat sig vara jättestort intresse. Så att jag tycker, vill man vara med på en spännande resa, förändra en traditionell industri med ny teknik, så välkomna. Med det vill jag tacka dig för att du ville komma hit och framförallt önska lycka till framöver. Tack.